sitt första album 1990 ansågs de vara stilbildande för hela genren dödsmetall. Det blev ytterligare två album. Sen blev det tyst om dem i 4 år. Nu har de äntligen släppt sitt efterlängtade fjärde album som kritikerna höjer till skyarna. Tycker ni själva att ni har förnyat dödsmetallen på något sätt? Eller har ni helt enkelt lämnat den? Eller hur förklarar ni det? Vi har ju förnyat oss själva. Vi försöker väl, eller jag tycker vi har kommit så långt så att vi är en tom då, varken mer eller mindre. Sen får det stanna där. Sen om folk vill kalla oss death and roll eller vad häftiga benämningar de kan ha. Det struntar jag i. Vi rör oss hela tiden. Vi råkade låta på ett sätt första skivan och sen ett sätt på andra skivan och så här. Det är inte vi som funderar ut vad det ska heta. Liksom. Sen så blir man fast i ett fack och sen så undrar folk varför man vill därifrån. Men det är inte någon som har, det är inte någon, vi har inte sagt att vi ska sitta i det facket hela tiden heller. Liksom. Så vi tänkte ju lira lite musik. Så. Men hur känns det då att vara ansedda som stilbildare och allt det där? Ja, det är smickrande. Så. Många band har ju legat på is nu för de vet inte hur de ska spela. De måste vänta på våran skiva. Nu kan de börja lira igen. Nu vet de hur glad poppen ska låta. 97. Du spelar ju med Helicopters också. Hur ska du hinna med det här nu då? Jag vet inte. Hard working man. En dag i taget. Jag menar, nu är det ju sommar och festival. Då ska ni på turné. Då måste du nästan lägga ner det andra på något sätt, eller? Nej, festivalen. Det är bara två. Det är tufft schema. Men det är bra. Då får jag ju dubbelt så mycket öl som alla andra. Jag spelar två man. Kanon. När den Oscarsbelönade skådespelaren Tom Hanks skulle göra sin debut som regissör valde han att göra en musikfilm.